och den är faktiskt inte ute så nästan ut som den var. Det är Börk spelar in den i mitten. Här kommer Rovanne med skott. Strax över. Kommer in i straffområdet. Joe Mendes skjuter. Räddningen från Gustafsson. Bra gjort av Joe Mendes. Mendes bryter. Mendes kommer han loss där. Och Mendes, Mendes! Han fortsätter att göra poäng. Joe Mendes. Det där är så mycket som hans åttonde poäng den här säsongen. Den bollen når hela vägen upp till William Hovander. Det är 2-0. Och han gör mål för tredje matchen i rad efter den långa bollen ifrån Vejvesjö. Han har prövat dem flera gånger om. Det blir lyckosamt. Inlägget styrs under tillbaka till Harabi. El-Kabir finns i mitten. Där står han. Nu ska jag väl göra mål. Utanför kommer Sant. Mycket viktig avledande löpning som skapar tid för Hovander. Här är Olania. Kan han skjuta möjligtvis? Han spelar i djupled istället mot Mustafa El-Kabir. Där har vi 3-0 och när vi pratar om att han inte syns till så mycket idag så gör han sitt första mål i HTFF-tröjan. Och glad blir han också, Mustafa El-Kabir. HTFF i 3-0-ledning. Suttit på bänken i några av Europamatcherna gjorde han. Se om det kan lossna för honom i höst. Där är Kawawa ute och ska boxa bort en boll som han tajmar fel och då har vi reducerat. Är det Gero som gör det? Här är Burke. Finns det någon spelare? Han skjuter! Tar sin egen retur också. Det är ingen straff. Lyckas in i straffområdet. Och här är skottläget. Chatti skjuter! Och räddning av Kawawa.